Tjena på er, välkomna tillbaka till en helt ny video med mig, The Amazing Game of Games. Och idag ska jag göra en liten testvideo. Och idag tänkte jag att vi skulle testa, eller jag tänker testa Nocco. Jag har, ska vi se här, jag har typ, ja, vad ska vi säga? Fem Nocco-smaker. Och det är kassuisk och melon crush, tror jag man säger. Citrusfläder, Caribbean och Tropical. Och här har vi alla, jag har redan förberett, men den första som jag tänkte att vi skulle testa, det är Cassis. Så den är redan öppnat. Ja. Sen är det den här med Long Crush, tror jag man säger, tror jag det är. Eller tror man säger, eller man citrusfläder, tror jag det här är, jo, citrusfläder. Caribbean och Cassis. Och det jag tänker göra är att jag ska testa alla och så ska jag rata dem. Sen så kommer jag blanda dem och se hur det smakar där liksom. Det är nice faktiskt. Så att vi börjar, och det här är svarta vinbär och äpple som smak. Så nu då ska vi se hur den här smakar. Mm. Men innan jag går till ratingen så ska jag säga bara, vi kör från 0 till 10. Och den här Cassis får en femma. Det funkar helt enkelt. Den är inte äcklig, den är inte god, alltså den är helt okej. Okay. Och den nästa som jag tänkte att vi ska testa är Tropical. Och den har smak av, jag ska se om man kan se här. Ja. Som det står. Tropical till, men jag tänker att vi testar. Så. Mm. Och nu, ja, den. Ja, den luktar ganska gott i alla fall. Och nu testar vi. Ja, den där får en fyra av mig faktiskt. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara, men den var helt okej. Och nästa vi ska gå på är citrus och fläder. Yes, jag gillar färgen. Så alltså, ska vi se här. Ja, som står på burken. Man brukar se här vad smaken och allt innehåll typ. Så. Tänker att vi. Mm. Oj. Luktar som jag, som det ska, brukar göra, sitter så fladdar så att säga. Där får en sju av mig. Och jag tänkte att vi ska, den här tar jag till sist. Och nu ska vi ta Caribbean, min favorit. Ja, jag har smakat den här innan, men ja, tänkte jag ändå göra en sån här testvideo så här. Den här får en 8,5. Och nu till sist så är den här, men jag kan också säga smaka på den här innan vi går vidare. Det är, ser vi så här. Ja, vad heter det? Ja, ananas och någonting. Jag såg inte, men jag vet. Oj, så. Sådär. Mm. Den luktar med dem, känner man. Det känner man. Och har, ska vi se här. Ja, jag ser inte riktigt, men vi testar. Nu testar vi den.
Den får nya faktiskt. Och nu ska vi blanda det så att nu ska vi gå över till blandningen. Och jag tänker att vi tar dem i ordning som vi testar dem. Jag tänker att vi tar lite först av den här Cassis. Så. Sen tar vi lite av Tropical. Sen tar vi lite av Fläden. Oj, och sen tar vi lite av Caribbean. Jep, så. Och sen tar vi lite av Melon Crush. Så. Så här ser den ut nu. Ja, den ser väldigt... Ja, jag vet inte. Den fin färg i alla fall. Så nu tänker jag att vi går och smakar. Nu har jag blandat alla knockoffs, alla. Caribbean, fläder, eller citrusfläder, tropical, klassisk, melon crush. Så nu ska vi se hur det här smakar. Och rate det såklart. Det här var verkligen annorlunda, men jag måste säga att det här får faktiskt en 10 av 10. Så att den här var riktigt bra, blandningen var nice. Och det här är faktiskt allt för videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om att jag har testat Nocco. Och jag vet att jag inte tagit med alla, men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna på tummen upp. Om ni vill se mer av det här och lite annat, kommentera gärna där och prenumerera så missar ni inte nästa gång. Och glöm inte att trycka på den här klockan så får ni upp när jag lägger upp. Så jag hoppas att ni har tyckt om det, så hörs vi i nästa video. Och jag vill bara säga innan vi avslutar, kan jag få 5-10 tummar upp så att jag blir jätteglad, så vet jag att ni uppskattar det här. Så och hoppas ni att, och då hoppas jag att ni får en bra kväll och hoppas att er helg blir bra. Så vi hörs i nästa video, så får ni ha det bäst, så hörs vi i nästa video. Hejdå!